kyrka bredvid porten så sitter det en man. Jag förstår inte vad han säger. Han är från ett främmande land. Han har en påse med en filt. Den sätter han sig på. Det syns att han är fattig. Det kan man ju förstå. Tänker, ska jag ge ens land till en trasank så som han? Då slår det mig, det är självklart. Det ska jag för jag kan. Ja, vi som har ett överflöd kan nog skänka ut av det till de som har det sämre, för det är solidaritet. Framför honom står en mugg med skänkta slantar i. Fem slevar utav dåligt trä ligger också där bredvid. Han säger tack så mycket för varje slant han får. Han bockar med sitt huvud till alla som där går. Jag tänker, ska jag ge ens land till en trasank så som han? Då slår det mig, det är självklart. Det ska jag för jag kan. Ja, vi som har ett överflöd kan nog skänka ut av det till de som har det sämre, för det är solidaritet. Några mil ifrån vår stad så står ett litet tält. Där sover fyra människor, alla har det illa ställt. De är EU-emigranter som rest till en annan strand. De lämnade familj och barn som är kvar i fjärran land. Tänker, ska jag ge ens land till en trasank så som han? Då slår det mig, det är självklart. Det ska jag för jag kan. Ja, vi som har ett överflöd kan nog skänka ut av det till de som har det sämre, för det är solidaritet.